nyårsafton, ungdomar. Väldigt kul att ni är här allihopa. Och väldigt kul att vi får komma tillbaka till Färsing igen. Det är fjärde gången sedan vi återstartade 1916. Vi var i Stockholm för ett år sedan precis och spelade på Kulturhuset. Vi gjorde tre föreställningar tillsammans med Sven Walter på en turné. Och där gjorde vi de sista föreställningarna med Sven. Sen skulle vi upp till Luleå och spela tre föreställningar där, men det blev inte av. Och vi hade en föreställning som hette En dröm, en längtan, en sång. Som vi hade tillsammans jobbat fram. Som innehöll texter och dikter av sådana hjältar som vi håller högt. Som Majakovsky, Jo Hill, Björn Afzelius, Kent Andersson, Vysotsky. Nu har vi börjat ta upp den där föreställningen igen. Och den här gången kommer Sven finnas med som en av våra hjältar. Vi har spelat en gång och det var i Malmö. Vi hoppas kunna spela mer nästa år. Komma tillbaka hit till Stockholm också. För Sven så var ju Kent Andersson en stor hjälte. Och vi ska börja med en låt som är en tonsättning av en dikt av Kent Andersson som Sven tyckte extra mycket om och som var med i den här föreställningen och som Sven också har sjungit in på sin sista skiva. Den heter Vingen. Känner ni till den dikten? Ja! Bra! För han skriver så fint, Kent, han skriver: om du ser en vinge flaxa över taken så ska du inte springa hem och bli nervös. Du ska bara stanna och begrunda saken och sen tänka: där är en som sluppit lös. Vingen av Kent Andersson. Drömmer du ensam att våga med ett enda vind?